de bästa. Så här är alltså tyskarnas reservryttare som kan ta guld. Han har fått startsignal. Han startar nu. Över första hindret. Kan han ta det här lugnt? Pierre Durand tittar naturligtvis. Ska han vinna? Eller inte? Nu klarar han det. Pierre Durand, han kissar nästan på sig av nervositet. Trekombinationen, det ser lekande lätt ut för Carsten Hook. Ja, minsann. Och titta på Pierre Durand. Kan han inte riva snart, säger han. För då har han vunnit. Men än så länge så är han på sträckbänken. Och Carsten Hook ser ut att kunna klara det här. Och herregud, klarar han det också, sa han. Pierre Durand. Mon Dieu, mon Dieu! Ja, det också. Och det här bör han klara. Jajamensan. Mon Dieu. Oj. Det är ganska roligt att producenten har fått tag i Pierre Durand. Nu... Där fick han guldmedaljen. Pierre Durand, guldmedaljör. Och Carsten Hook fick fyra fel. Då blir det omhoppning om silveret. Carsten Hook, Greg Best. Jajamensan. Som bägge har fyra fel. Vad intressant. Ändå. Pierre Durand, det är klart att nu var det roligt att Jean-Philippe Deluge fick den här framgången. Och att Pierre Durand, som var fjärde i världsmästerskapet i Aachen och där ansågs vara den där amatören som knappast hade där att göra, att han nu blir guldmedaljör i olympiska spelen. Visst är det härligt. Och visst är det bra för fransk ridsport. Omhoppningen kan nu göras på en gång. Men jag kan tänka mig att det tar en 3-4 minuter, kanske 5. Carsten Hook ska ut. Hindren ska kontrolleras lite grann. Det är en omhoppningsbana som inte ryttarna får.